Jag verkar vara en vanlig tjej, men den där världen är min grej. Ingenting kan stoppa Kempasipa. Jag kan klara vad som helst. Om någon fara hotar vet du att jag är på gång. När något händer finns jag alltid nära. Bara du kan lära mig Kempasipa. Ropa ring mig om du vill ha med mig. Med det som är helt okej. Kommunikation baby. Ropa ring mig om du vill ha med mig. Kan man när som helst, kan man var som helst. Jag tar över striden tills allt ordnat sig. Hot eller fara, då kommer jag bara. Du vet att du alltid kan nå Kempasipa. Vad är det som gäller? Ropa, ring mig om du vill ha med mig. Nur Menschlichkeit hat wirklich Power.